Fin fotbollskväll. Ja. Och två timmar kvar till semestern. Ja. Det är bara en öl. Det är full om det. Då har jag ju inga om du vill ha med en fram. Jag jobbar här om dagen. Tackar du Anton! Styr upp en! Du har ingen aning om hur din ligger i teorin. Bra Emil! Ja! Och söka upp någon där! T-19. T-19 ja. Oj, bra fråga. Du vann sist, men jag vet inte hur det är. Bakom!
Nu vaknar med! Vad är det på? Ja, det var det. Det var Pelé. Ja, det var det. Ja. Idag är det fint, idag tar vi semester. Ja. Det här är så. Ja, det är det. 30 pers, det är inte alla gånger vi har det på hemma. 30 folk? Ja, 30, jag räknar med oss fem igen. Jack, jag kom på den på anritan. Det är bara för att vi har... Jag kom på den på anritan. Ja, om Lasse drick, jag tror att ni skulle uppskatta det här. Ja. Vi får tagit en jävla låda. Kolla nu, det är en gubbe. Ja, det är en kul sop på bröstet. Det är mitt fan, vi går runt och skriper det här i lådor. Vitaminer. Ja, det är... Skulle man säga det till vanliga? Nej. Jo. Jag vet inte vad det är, men det är typ pinkbärsstyrkan. Fem... Hur kan det få sälja där då? Ja, det kan. Det faller mellan stora när det gäller ryggen. Ja, varför det fröset? Ja. Så han är bakom köper i Lodesson när en dag han är ute, vet du. Ofta de som inte har spelat här. Leder och föräldrar är ju för jävligt.
Det är mina barn och andra tonen. Jag vet inte vad jag tycker. Vet du vad jag håller på att förslå? Fan, jag undrar. Jag skulle ta en samma jobb på en vecka i sånt. Det är bra att det är bra. Det är svårt att förstärka. Det är också att om jag tittar rätt på arbetet. Nu ser på allsvensk nivå eller hockey. Är det inte någon när vi ställer till så får ni flera miljoner lag. Ute på folk på läktning. Fuktig antingen. Det här jävla huliganerna ställer till så ger de lag. Miljoner böter. Ja, men ändå, det är ju... Det ska ju inte behöva gå så långt. Ja, exakt. Nej, men det var ju samma fenomen i städerna. När vi var unga, vi säger runt 15 och var ute, så skulle den ju kanske åka om den kunde se vuxna som är på kollen. Nu säger de, ja men där var de ju vuxna på stan för att se bråkigt. Va? Inte fan skulle jag vilja se. Morsan och farfran och kommer med mig väster och tittar till vad han gjorde. Då försvann ju farmen när den här snyggdrycken. För en lag. Men det kom runt hörnen när vi stod där. Nu på min kropp av halsen. Jag brukar ha ett gäng som storstoppar här i den här halsen. Jaså? Var det förra året? Nej, det var bara knubbar i fjol. Nej, i fjol var det inte här då. Var det en som i fjol en päls ihop? Då väckte den nedan. Nej, det var då. Ambulansen fick hända. Det var två år sedan. Det var inte vi som hade hittat. När vi gick på framme. Det blev bäst. Var den här frun? Där kom ett fruntim. Där kom ett fruntim. Hur skulle du ha sett, Karl? Om du tänker att bakfilan har dans på honom. Du tänkte det ena jävla kvart. Vi kom en stor och dubbel. Där visar hon att överstaketen var fram där och kom ner till allt och skulle gå ut den vägen. Vakta, såg hon. Jag fick inte hålla armband nu. Ja. Har vi en hundring nu igen? Ja. Men är det för nykter så tar jag två. Jag tror att det blir lite rör om det är nytt. Att vi kanske har gått på sen, då kanske vi kör igår. Kom bara, kom bara! Klockan är 10. 10 år. Ja, sista. 9 pek. Du säger ju lite man har sett, men nästan inga som dansar. De flesta är ju i Europa. Är det något för att du kan sitta? Ja, inte ännu, men du kan ligga sen. Ja, men det är till vad du har. Han står och skriver. Det är han, mor han säger... Ja, jag vet vem han är. Det är bara tanken. Ja. Jag har sett han skickar med. Kör han lite... Jag vet inte det. Ja. Han skulle gå... Jag vet inte om det är... Jo, han var inte han på Hertikal på... Jo. Junior. Ja. Idag så var han på uppträning på Öland. Asså? Ja. Favoriter, vi säger julafton.
och du vet, och du klipper 4-2 så kan du få en 2-3 gånger. Och gör, kör en konsekvent genom hela säsongen så blir det ju 2 gånger. Jag menar en 2-2,5 tusen på en 10, det är ju bra. Ja. Tog den där som spelar 5 pund på Leicester. Förtid. Tom Hanks heter det, han kundar på mig. Jaha. Var det inte Tom Hanks va? Jo, han sa det då i alla fall. Ja, det är skådespelaren. Ja. Är ni med? Är ni bra med 6000 gånger? Nej. Vad var det? Jag var fint. Nej, jag har haft med den. Jag fick 250 000. Ja, 50. Den har inte gjort. Bra, Simon. Bra, Simon. Kaffe! Kaffe! Kör! Fast man då. Spela ganska bra. Jag tror han spelar. Har du? Va? Ja, fingrar som är tuffa. Det går bra. Det vet han, det gör inte mjölk. Man kan. Man kan. Marcus, kom till vägen. Man ser vanlig ut i svart. Vad du är på? Är det någon som är... Jaha. Han är på väg. Vi snackade om Anton. Markering. Vi snackade om Anton förut en markering. Jag vet faktiskt inte hur det är. Nej. Tre pizzor, ja. Det är en svar på. Kolla. Ja. Är det gamla baron där? Ja. Men då har vi ju inne från... Gå ja!
tjockliga på gaveln va. Och då står den adressen. Tangerbåta står där ju adressen. Vi mot det! Hej! Hej! Kan säga det eller? Låter det bra eller? I Nyköpa heter han Lundberg. Ja. Vad fan den där? Första av oss killen. Skjut! Nej! Bra! Allt killen är ju så snyggt. Ja, garanterat den var dyrt här. Och inte i stan och ät dina tre pizza med stark sol. Då var det vart stark sol idag. Solstingen. Hela den där stora fyrkanten, det var ju tom. Tror att den lutar där. Hela den där fyrkanten, det var ju tom. Man kan utbära när man kan. Fräs. SVT och fräs, va? Ska vi byta ut då? Lämna. Ja, den ska byta här. Det var ju farligt. Men du vet. Ja.
96 ja. Jaha, det är bra. Ja, exakt. Det gör du 93 steg, vet du. Och det går det har du i rika och tekniskt. Ja, det är ingen av det. Det är lika om du mäter av 18 minuter till 3 steg. Du vill komma in och kardiga, ja? Du vill kardiga i luften. Ja. Faktiskt både tjänar. Ja, både. Både bra, just det. Det är 10 meter till. Det är ju inte killar. Det är ju inte mål. Det är ju exakt det. Ja, det har du ju med halvtid. Ja, så går det upp lite in på. Men det fejlar någon distans. Det är lite mer på det. Har vi med ett på det? Kontext. Yellow. Var du med mot Lonar? Jag lovar att du inte har det. Jag har fått det.
Det går ut det han gör, men han ser ju att han gör det. Han var inte på stinga på havet. Han hade sådär till ärmen. Det är gott på något. Men så har han det. Han har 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 det. Watchman med kaka. Jag har bollen på bänk. Ja, det var så. Jag har det fram med bak för att det var det dum. Har varit kommer någon lag han på bygga arena. Ja, ja. Bara arena. Han ger mot det. Ja. Nu skinnar han av det. Han tar hans defion. Det är zebra kan. Det är zebra. Det är zebra. På yoga så blir det. Det är så kan. Ja, kan jag. Kan jag. Jo, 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 jo. Okej. Det är det. Nej, det är det. Nej. Och så Filip Tol. Ja, det är en gång. Ja, det är en gång. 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 Bon mucho se puede acá. Tres, tres bueno. Robo eco. Ro. Jag ska göra det. Vad är det för något? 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 Vad är Jag ser ju
Rallycross Nova. Men jag hör det är ju inte så bra. Ja, men det är ju inte så bra. Ja, men det är ju Ja, det har varit mycket för. Ja, men jag vet inte när den var. Det är nu det här med. Den här, ja. I fjol var det ju aldrig. Den var också då på samma här. Det är det jäkla. Då är det en gång som tråkade. De sa att den var skitbra. Ja, men jag tror inte att den var skapad. Då, tja, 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 Nej, jag var på en Nej, jag tog hans. Han är i Uddeharmslaget. Och han var i gruset. Ja! Anton, lyft Emil, lyft Emil! Stamma, lyft! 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 Jag tror bara att det är precis där. ये बहुत छोटा है Lyft du laget Emil, då lyfter vi!
Det är inte för det.
positionen. Ja, det är bra också. Jaha, det är han som sitter i... Ja, ja, ja. Ja, jag såg det. Han har skrävt, men han är någon annan. Ja, han har ytter för älv. Jag har inte sett det. कब का क्या होता पैसे देगा बहुत महंगा होता खिलाड़ी الكسارات من جوا والخير من فوق اول مره تشوف ايش قال بيسبول
Men jeg kanskje viser det også. Vi viser fotball også, vet du. Nei, nå er det jo etter på TV3 Sport, og sen kommer de med noen annen. Jeg har satt den også. Nei, nei, er det TV3 Sport som skal komme? Den har kommet. Nei, den har kommet. Ja. Det var vel en stor ringde her ändå. Vi kan få två nya. Det var någon sportkanal och TV4. På digital och nu. Och så inte ner, men det kanske är andra som måste göra en uppdatering. Då ser jag hur man får. Det kan inte bli tre sport på det där. Kanske det är en jag vet. Nej, men det är lite uppdatering. Ja. Men däremot om du får 10, det är ju deras. Man kan ha en kockan och göra det här. Men många fram i kraft! Det här gör du så länge. Vi kör ut och försöker att göra det. Men jag har bara bort och fick en bra. Fem, man kunde få i bägge. Hej! Jag fick lite fram röra. Stanna där, stanna där. Och du vet, där jag var byggt, du har inte tänkt på vad jag har byggt egentligen. Ja, man heter TV3. När du kommer upp för trappan, vet du. Ja, just det. Ja, och så direkt. Ja, där är det bara att bygga. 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 Ja, Yeah. Yeah. Bra! Bra! Alltså, det är några problem. Det är ju ett här. Vilket är ju Frans. Rätt sida! Vet vad hon trodde? Hon kom inte ihåg. Men det kan vara så att det var TV4-sport som blev HD eller något sånt där. Hon var inte säker. Det var inte TV3-sport. Det kan det ju vara. Gå på mig! Gå in, gå in! Russ, akta! Oj! Shafi, backa, backa! Det är en lag vi har mött. Ja, det är han också. Jag vet inte. Hur har med dig att du när du har gått ut? Hur är det töksen? Akta! Det går, det kan vi få lite bra. Jobba, jobba! Det var han varit med i år. Kom här, Paul! Rätt sida! Det är så han nu. Matta Shafi! Det var ni fel om att ta väs i Kristinehamn. Väldigt hårt. Där bor jag. Bra! Lyft i laget! Lyftet! Bra, Simon! Jag vill ha det lite. Nej, det är bättre!
Joe, please. Men vi har hatt her Colin. Den gamle V-kokken var det. Nei, Kreitleren jo. Kreitleren, ja. Det var fint, ja. Vi var på Rosengård. Nei, det er jo det igjen på veien. Oi, faen, da har jeg tatt den. Andre fokus gjør nytt. Nei, kom med. Veien går opp, så ser du ikke hva han tar dagen etter. Det kommer ut. Vad ska jag göra? Nej, jag kommer att bli. Andra tog stjärn på i... Får du upp i panelen. Så drog jag upp en hjärn. Det kommer ut. Det var bra, mamma! Det
Nej, jag är inte där. Understöd! Framma fyr! Thank you.
Vill du? Nej. Alltså vi får vänta lite. Det var han jag fick. Det var så gjort då. Jag fick det. Ja, nej fan. Han Strubyro. Bra, Danne! Det er høy, Gud.
Bra, Birra!
okej. Ja. Så att det kommer med sig ju. Har du det? Ja, vänta lite, jag har hört det. 100% nu. Spänn åt dem. Vi har gjort mål på varje spel. Var det de bira spelarna? Det ger ingen bidrag! Aggressiva nu!
Ja, jag vet man. Netto resistenter resistent. Vad det? Men kanske. Tror du att det är utan mat? Inte den resistenten. Ja, ja. Körbo är hon där. Ah, vi nekar tappa. Man, ah, geeker är så. Det var ju just när ni gick på att jag gjorde den första grejen för jag visste inte jag hade en poäng efter det var då. Så tappade en poäng på. Ja, ska han få det där nästan. Jag skulle ha hållit den. Men jag dubbel matcher på hösten. Skatt sig. Vi grabbar. Jag tog tre matcher på hösten. Jalla dikta. Man var såra fan då. Man tänkte att jag skulle bli. Det var det. Ja. Ja.
Koç mu var mı tabi? Ja,
Kommer in. Pojkan åt utning. I den division 7 ser du. Om du åker då. Efter av lagledningen. Skitar vi ner. Emil här har ju svårt att göra. Han åker ju upp. Fan i tal. Esman. Lät som fattas. Han bara. Jo då, ganska lindigt. Ja, fan det är dålig möl i kylen. Du kommer ja. Att... Jag har aldrig gjort det. Nej, ja. I både hockey... Som bättre för, den var lite sjöfort. Det var lite sjöfort den där kylen. Både hockey... Ja, bakom det. Jag vet inte vad det är idrott du håller på med. Det är min som fattar det här. Jalla, jalla, nu går vi, jalla.